Ja, god morgon får jag väl säga. Jag var faktiskt vaken sedan 4 i morse här då, eller till och med lite före då, så att klockan är snart 06.00 här på morgonen, och nu måste jag berätta en viktig sak. Jag ska försöka göra det så fort som möjligt och på så kort möjlighetstid, för att jag är väldigt begränsad med minne. Så att för att annars kommer den här videon bli vänd åt fel håll, så det kommer bli spegelvänd eller på sig då, så att nu ser jag den tavlan där, för det ska jag liksom bli tvärtom sen då, så att ja, men som sagt, ja, det blir ju rätt vän nu om det har lyckats då, om den här videon ligger på min kanal nu då, så då har jag lyckats vända rätten. Men som sagt, det var nog om det. Igår hände en grej då som gjorde att jag var alldeles uppe i varv. Det ringde ett samtal. Jag som pratade om bitcoin då, att jag skulle haft sådana då, jag tydligen då bortglömda, som jag hade tagit ut vinsten på där då, så att då. Man frågade mig hur mycket jag trodde jag hade, så att jag tänkte, ja, det kan inte vara mycket då, så att jag skulle väl gissa där då, så att jag gissade väl då på, ja, så att jag hoppas det är 1 miljon, så är det, var ju bra, så för jag har lite skulder på kronofogden, så här då, så att de skulle jag gärna vilja bli av med, så här då, så att jag sa, ja, men det är 125 000, så här då, tyckte jag, oj, tyckte jag, är det verkligen möjligt, så här liksom, det, jag visste, så att, och då skulle jag ladda ner appen Anydesk. Och där är varningsfingern då, för att det där innebär då att man ger rodret över till den andra att använda ens egen enhet då, så att han kunde alltså styra min telefon ifrån det ställe han var på, vad nu må ha varit, och han kan ju ha varit typ 500 mil härifrån, säger vi. Och så kunde han använda min telefon då liksom, precis som att han hade haft den i händerna själv och knappat sig och tryckt på då liksom, fast från sin enhet och dator eller vad nu körde från då, så att. Och då skulle jag skriva upp någon kod där, det var en massa siffror, det var säkert en 20 siffror där då, så att då. Och sen har man ju massa sådana koder och grejer man kan göra på Google, och man kan göra på, ja, man kan ha bankkort till exempel, ska man vara försiktig med att inte bara lämna ut bankkortsuppgifter hur som helst och sådär, och körkort och kanske då säkerhetsdosan där och bank-ID där man ska legitimera sig då. Det är väldigt viktigt att inte man går ut med den informationen, för då kan det ju med mina personnummer, det är ju lätt att hitta och sådana saker liksom, även med de 4 sista siffrorna sådär, så det är ju ingen större hemlighet. Jag vet, förut så pratade man ju sådär att det lämnar inte ut de 4 sista siffrorna och sådär, men idag har vi tack och lov då bank-ID då, så det är ju det som gäller då, man ska legitimera sig de slutgiltiga pusselbitarna då, att klicka upp det sista låset där då, för att kunna genomföra kanske någon affär eller en transaktion eller sådär då. Och då var man då inne, så då han försökte allt, men jag, tack vare att jag är väldigt snabb på mobiltelefonen då, för jag arbetar ju bara på mobiltelefonen när det gäller vidareredigering och hela rubbet då liksom, så att han gick in på en sida med lån, så han ville liksom, jag fattade ju att han ville ta ett lån i mitt namn då, så då jag sa att han skrev i, klicka i typ då, han skriver 60 000 där då, och så står det klick då, ogift och klick, inga barn och hela fadrutten där liksom, tänkte jag, nej, nu stänger jag av, och han hela tiden sa så här, bara stäng inte av telefonen, rör inte telefonen liksom så här då, men jag han, alltså tack vare att jag var väldigt snabbstängt här liksom, så han jag klickade på den här på omknappen, för han försökte förhindra det gång på gång, maktade jag då liksom. Så att för jag såg ju att det började på röra sig i menyn, och jag tänkte det som först såg det var något fel på telefonen, tänkte vad sjutton nu då. Men då fattade jag liksom, det var ju tack vare den här appen då, Anydesk. Så att jag hann ju stänga av rubbet då, så kopplade linjen direkt bara så där va. Så att så han kom ju inte så långt tog, så att det som skulle ha varit till sen då, det var väl förstås då att jag skulle legitimerat mig där på slutet då med bank-ID. Han lär väl skulle för säkert, ja, det var väl det man ville då va, så att så att jag startade om telefonen igen och stängde av den igen och startade upp igen, och så gick in och avinstallerade den här appen då, Anydesk, alltså Anydesk stavas det då, så att och så att jag hade ju en väldigt tur då att det gick så bra som det gjorde. Det där hade kunnat, men hade jag varit
kanske lika ja, släppent som var första gången då på ett ställe då jag var på Facebook då jag kom i kontakt med en då som sa att man hade fått bidrag för någonting med federala bidrag eller vad det var då. Så att då tyckte man ja då tänkte jag kan väl jag också prova tänkte jag då så stod det som bara 600 000 och jag tänkte men det var väl fint att få det som bidrag ju tänkte jag då så var det en man då som man pratade med så att det slutade med då att jag då skulle sätta in de där sista 1500 jag hade där och det gjorde jag ju då så att i god tro naturligtvis då så dum som jag var så att ja det slutade ju bara på ett sätt och jag var att han helt enkelt stal pengarna då så att och det var en ganska lång konversation vi hade där på mässin där liksom så att det ledde ingen vart och han sa gång på gång då att ja pengarna kommer om en kvart eller 20 minuter sådär men kom några pengar? Nej kom inga pengar no. Som sagt var jag säger bara en sak tänk först och handla sen så att det var bra att det hände det här igår faktiskt. Även om jag varit lite skakig i nerverna då faktiskt. För det var egentligen bara sådana bit kvar egentligen förmodligen. Så att jag hade kunnat liksom bara. Så hade jag liksom bara. Hade haft ett lån där på 60 000 där som har pengar som han hade tagit. Och jag hade fått skulden. Alltså att betala då så att. Och det hade ju inte varit så bra för oss. Men så att det hade kommit så långt så att, tack för att jag snabbt tänkte där då. Och så att, men jag vill bara tala om det för er nu så att. Ni vet om det så att. Att inte gå på den här grejen alltså. Gå inte på någonting om den med sånt för det kan alltså det är väldigt ja det är inte så roligt att bli lurad. Även om nu inte 1500 första gången för mig då liksom även om inte 1500 var så där fruktansvärt mycket pengar så är det mycket pengar ändå i sig självt onödigt att förlora i alla fall så att, men det kunde ha varit ja det hade varit lika gärna om jag hade haft 100 000 har satt in sig vid då. Så då har de pengarna varit borta liksom. Men som sagt, det var allt om detta. Nu har gått nästan 7,5 minuter. Så hoppas jag kan spegelvända den här videon. Eller vända tillbaka den sådär. Men ha det bästa då på varje dag med. Och var försiktiga på nätet sådär. Och lämna inte ut bank-ID och sånt där liksom. Det är väldigt viktigt och sånt sådär. Men varje dag med och ha det bäst. Hej och tro på själva. Hej.